vill ju kunna det liksom. Och sen, det är svårt att veta också vad man ska ha. Är det någon som har motorcykel? Har du en kort jord? Nej, så är det att blev ut på Talang, eller vet du det? Rätt är det då? Rätt är det Talang? Hur mycket fakturerar det? Men det är 25. Och så har du inte köpt en motorcykel. Vad köpte du då? En cykel bara. Alltså en mountainbike. Har du hjälp? Varför har du inte hjälp när du cyklar? Vadå knäfer? Det är ju allting sitter ju... Nej men det är så här, man måste tänka individuellt. Olika människor har olika behov. När jag cyklar har jag cykelhjälm. Och när Kodjo cyklar då har han suspensual och knäskydd. Det är olika vad man har för begåvning med sig.